som skär genom natten. Sängkammarfönstret står på glänt och klockan den är två. Vi hade det rätt skönt i natt. Du kändes mycket nära. Vi somnade så sakta in och efteråt var allting tyst. Om du ville vakna nu, jag tyckte om dig lite sen vaknar jag. Det brukar jag ej göra. Om det var någon som nyss kom hem betyder ingenting. Men allting känns så underligt. Det drar så kallt från fönstret. Det är mörkt och inga ljus som lyser från dem mitt emot. Om du ville vakna nu, jag tyckte om dig lite mer. Jag ligger här och ser på dig. Sover lugnt och stilla. Ditt hår doftar fredagsgott. Du sover som ett barn. Så nära livet blir jag rädd och tänker på det andra. Så nära dig men ändå ej. Vad fick mig till att tänka så? Om du ville vakna nu, jag tyckte om dig lite Och han är Hedin, nu ska det bli ett solskenspopperi. Oh ja. Grabbarna vill att du ska stampa in, varsågod. Det är nog bäst om jag gör det själva. Säg det med ett leende och med en glimt i ögonbrån. Och ha med seende ifall de trampar dig på tån. Jag som ett solsken i april. Och alla bekymmer. Om
så sjung med välbehag. Och vad sjunger vi då? Ja, det går bättre och bättre dag för dag. Tack så mycket. Tack så mycket. Och så har Gunn-Britt och Olle Karlsson fattat påstopp hos Bröderna Lindqvist, och nu ska det bli gammal show, och då ska det bli en låt som heter Skansentöserna.